Hej och välkomna till avsnitt 79 av Animeradion. Och i studion idag har vi... Lisa Medin! Helge Hund. Charles Snabel. Och vår gäst... Per! Från Film och Skit! Ja, välkommen Per! Tackar! Idag ska vi prata om... Alltså jag också är Thomas Santila, jag är inte Helge Hund alltså. Men du är väldigt lik. Du har ungefär samma intresse. Nej, Helge är inte så animeintresserad. Helge blir kränkt om du håller på och säger att du är han. Ja, det finns bara en av mig. Det är ja. Du. Det är jag. Ja, och nu börjar det. Nej, idag ska vi prata om... Världens viktigaste anime. Ja! Ja. Nissekoi ska vi prata om. Ja. Fan! Och Nissekoi, det är en ny anime som började i januari. Ja, den handlar om en ung man som heter Nisse och han blir förälskad. Han bor i en koja. Det är väl ganska traditionell story. Det är en standard harem anime egentligen. Men av någon anledning så har alla grabbarna här i alla fall förälskat sig i den. Ja, och det är roligt för att det är ju en Shonen Jump-serie. Det är faktiskt någonting så ovanligt år 2014 som en serie som inte började som en illustrerad roman. Utan som faktiskt en vanlig sketen jävla manga i Shonen Jump. Jag har åtminstone ett nummer av japanska Shonen Jump med Nissekoi på omslaget. För så jag visste vad det var för något överhuvudtaget. Men det är mitt fel alltihop att vi kollar på den också. För det är en dussin serie som verkligen skulle glida förbi. Men jag är inte en dussin serie så. Ah, det är för sig Shonen Jump, det är inte superdussin. Men om man kollar mycket, det finns ju åtminstone tre så här skolromantikserier per säsong. Och, det här är och jag har sett allihopa. Nej, det har jag inte. Men för att jag var inne på SS Books hemsida och slösurfade. Och då hade de reklam för att de släppte mangan på engelska. Jag tyckte, fan det ser precis ut som Joakim Waller har tecknat det. Ja. Och sen kollar vi på ett avsnitt på Mangakai, trots att de kollar på den på Mangakai Täby. Och då är det, erkänner, första avsnittet, det var verkligen, lämnade verkligen inte starka intryck. För det är så här superduper klyschigt. Men jag vet inte, någon, vi fortsätter kolla och nu är det världens bästa serie. Fast alltså, den var på min att titta på lista när den här säsongen började. Men sen vad bara, var det som fick dig att lägga den på listan? Därför att varje gång som jag ska börja kolla på anime och jag inte orkar liksom kolla igenom en massa roliga titlar som låter roliga, så går jag in på Anime News Network och så kollar jag på snittbetyget som alla recensenter ger alla nya serier och det de hatar minst. Det brukar jag kolla på. Nej, så du kollar in Rotten Tomatoes av anime? Ja. Jag vet. Ja, alltså, om det är någonting de hatar spektakulärt mycket, då kan jag ta en titt på det för att jag tycker om att hata. Men jag orkar inte hata lika mycket som när jag var ung. Så nu så brukar jag bara kolla på serier som får treor och fyror och femor. För min del, den här serien, så jag brukar kolla in alla episoder ett år förutom sånt som är barnskit. Men vadå? Det är för att du hatar snällingar. Ja, jag hatar snällingar. Men och, du vet, på ytan så är det ingenting speciellt med den här serien. Och på ytan så är det jättemycket speciellt med den här serien. Ja, det är bara på ytan det är speciellt, ja. Det är så att, men jag såg del 1 och jag blev charmad av den. Jag vet inte vad det var, men de tappar en pryl och en tjej hjälper huvudpersonen att hitta den för att det var hon som slarvade bort den. Och det, du vet, man vet vart det är på väg, men jag satt där ändå. Det är någonting som väcker upp 90-talsneuronerna i min hjärna på den här serien. Eller 90-talsneuroserna. Men den är väl, alltså den är ju, jag tycker första avsnittet är välpacet och jag tycker den är, det är fin ljussättning. Alltså den är ju, det är inte tråkigt ihopsatt, tycker jag. Alltså även om det är, det här har vi sett förut, så är det ju rätt trevligt att titta på, tycker jag. Jag tycker att den vinner väldigt mycket på det supergulliga karaktärsdesign och det är gulligt ritat och det är ganska spexigt animerat. Jag skulle inte säga att det är gullig karaktärsdesign. Ja, då har du helt fel. Däremot är det gullig karaktärsanimation. För de gör väldigt många gulliga saker. Miner och rörelser och sånt. Nej, men seriöst. Karaktärsdesignen äger. För när de har zigzag-munnen så kan de få den tråkigaste stereotypen och bli rolig. Ja, men det är det jag menar med karaktärsanimationen. Mm. Ja, men för det kan vara stillbilder då också. Ja. Och det är väl inte en animation. Men karaktärsdesign tänker jag mig som ett sånt här stort ark med bilder på liksom, så ser han ut i uniform, så ser han ut när han är hemma. Då ska jag ta som ett exempel att den här
serien Wake Up Girls till exempel. Den har ganska fin karaktärsdesign, men jättetråkig karaktärsanimation, vilket gör att jag inte bryr mig om karaktärsdesignen. Så där kan man ju verkligen snacka om att den här serien jobbar lite mer med att figurernas personligheter syns. Ja. Wake Up Girls, den fångade blicken för mig, verkligen. Och jag gillade den där episod 0 som de hade. Men den fortsatte inte bra alls, och den var ju hemskt animerad. Så. Ja, det roliga var att vissa avsnitt kunde vara väldigt fina. Alltså verkligen, här har de jobbat med så här detaljanimationer. Och så nästa avsnitt, bara, vad gör ni? Ja. Det är liksom som ett barn med kritor har satt sig ner i animationsstudion och liksom, får jag vara med och jobba? Varför inte? Så den är verkligen, jag ville tycka om den, men det är så mycket, jag ska inte prata om den nu, men jag vill gärna prata om den sen, för att jag tycker den är intressant. Men jag håller med Iggy där med att alltså, animationen i den här serien kastar ganska mycket mellan stilar som del av hur det berättas, och jag tycker det funkar. Det modernt och färskt, känns det. Ja, det, jag tycker att det är det jag gillar, att den är väldigt, som Iggy sa, den är väldigt visuellt påhittig. Att det händer mycket visuellt. Alltså även om handlingen till en början är väldigt tagen från så här, ja men du vet, romans, manga, stora skitsnacksboken liksom, så är det ändå så här, det är så här rastlös, jävla, den är väldigt rastlöst visuellt. Du vet, det är så här, det händer, alltså det händer så här 10 gånger, om i en vanlig serie hade hänt, om någon hade sagt någonting till någon, så hade det hänt, kanske varit så här 2 olika bilder, så är det 10 bilder i den här serien. Och det är väldigt mycket att folks huvud så här får en svettdropp och exploderar, alltså det är väldigt mycket, väldigt, alltså du vet, väldigt emotionellt, visuellt bildspråk. Ut. Där vet jag inte om den står ut mer än många andra moderna serier för sig. Men kanske, nej, just för att det är romansgenren som man tänker på det sättet. För det här att det är mycket vinklar. Tänker jag på den här, som ni eller andra har sett, tandborstscenen, den regissören. Ja, men det är samma regissör. Ja, det är det. Ja. Vad heter han, den har ju färgat av sig på andra serier också. Har verkligen det? Ja, det har den. Jag har sett det återkomma i andra serier. Men jag vet inte om jag sett det så mycket i romans... serier faktiskt. Vad är det för serier du pratar om? Tandvårdsserier? Nej, alltså, nej. Baki Monogatari och Nisse Monogatari. Den regissören kör ju jättemycket det här. Det är ju en Akiyuki Shimbo-serie. Ja. Och som alla animerådenlyssnare vet så hatar jag Akiyuki Shimbo. Det här är typ den första Akiyuki Shimbo-serien som jag kunnat se utan att bara gå ut ur rummet. Men gillar inte du Puella Magica Madoka? Nej. Minst av allt tycker jag om dess regissör. Men har du sett? Men Nisse går ju inte Shimbo. Jo. Nej. Jo. Aha, okay. Det stod i eftertexterna när vi tittade nu. Okay, okay. Är han för alla avsnitt eller bara för vissa? Han är serieregissör. Okay. Alltså showrunner. Fast en sak som är intressant med den här serien som Antela påpekade, det var att jag har inte sett hela serien. Jag har sett The Antela Selection. Han har liksom valt de avsnitt jag måste se. Där de rådnar mest. Där de rådnar mest. Och det uppskattar jag, för jag tycker om när folk rådnar. Det är en väldigt viktig del av mitt anime-liv. Men då runt avsnitt, jag vet inte om det var 12 eller vad du visade mig, då böjde jag mig fram mot tvn och ropade, men säg att du gillar den då! Precis, och nå där effekten. Ja, jo, det som Antela sa som var så intressant var, ja, nu har du kommit in i det. Nu är det fotbollsmatch som gäller. Ja. Och det är exakt det där att man sitter och liksom hejar och vill liksom att figurerna ska drivas i olika riktningar. På ett sätt som jag inte gör med alla serier. Men för det här serien är superduper speciell. Vi kanske ska vi dra handlingen och karaktärerna Det handlar om Raku som är, han är son till Yakuza's boss. Men han vill inte bli Jackie, så han ska plugga istället. Och sen så går han runt med ett stort, vad typ berlock, ett lås. Som han lovade för när han var 5 år att han skulle gifta sig med en tjej och hon har nyckeln till det. Men eftersom han är typ dum i huvudet, han är ganska dum i huvudet, så har han glömt bort allting om henne förutom att det är en tjej. Och sen så kommer en tjej som har långt blont hår och knär honom. För hon kommer hoppandes. För hon hoppar över en mur. Det är det första som händer då liksom. Och sen så efter första avsnittet slutar det då med att den här tjejen är en annan maffia, det är typ gangsters. Deras det är samma sak, att hon är så här dottern till chefen, och då har deras chefen har bestämt sig för att de två ska låtsas att ha ett förhållande så att inte maffian och Yakuza och gangstern bråkar med varandra. Men det som gör den här serien så himla rolig är att den här tjejen är verkligen till punkt och pricka vad jag älskar med anime-tjejer. För hon är så här supersundare, bossig, pratar lite med barnslig röst ibland, hon har långt hår, hon har dessutom svagheter, att hon har typ inga kompisar, så hon är verkligen som en mall på det jag älskar med anime-tjejer. Och ändå är hon inte min favorittjej, så Onodera är ju typ världens bästa anime-tjej. Alltså här måste vi prata, för det här är någonting under min
min, alltså mina, mina och Anna, är det då den helt vanliga Girl Next Door-tjejen som ja. Har varit lite kär på avstånd i Rakus. Som har Seth Gaines frisyr. Och här måste vi prata, för det här är under mina liksom 16 år, som, ja, nästan nu 20 år som anime-fan, och liksom umgåtts med andra anime-fan och varit en del av scenen, har jag aldrig upplevt det här som jag upplevt med Nisekoi. Jävlar, then be fighting words, man. Ja. Och att liksom att det här är ju en klassisk kärlekstriangel som sen blir en kärleksfyrangel senare, lite senare i serien. Men det skillnad från alla andra kärlekstrianglar i anime-historien, vad, om det nu är liksom Hikaru eller Madoka i Orange Road, eller om det är Misa eller Minmei i Macross, eller om det är vad är Ranma, Akane eller Akane. Precis, Akane eller Shampoo heter hon. Precis, Akane Shampoo. Jag eller om det... att Evangelion har väl någon form, även om ja. Det är inte så många som hejar på Asuka Rei. Asuka eller Rei, eller om det är Ryoko eller Aeka i Tenshimyo. Mm. Så finns det alltid... Jag är team Ryoko för alltid. Precis, och det här man kan kunna bråka. Jag och Christian, min barn och vän, bråkade alltid om liksom, jag bara, jag gillar Mihoshi mer, eller Ryoko. Så han bara, men vadå, det är bara... Nej, han bara, det är bara Mihoshi som gäller. Jag bara, men jag gillar Ryoko. Bara, alltså, du vet, man bråkar. Och sådana där grejer, och diskuterar det, och det är jättefint. Fortfarande kan man liksom prata med Simon om varför han gillar Misa istället för Minmei, varför han gillar Hikaru istället för Madoka i Orange Road. Men med serien Nisekoi, alla som har kollat på den, alla som kollar på den på Mangekai, jag tipsade min kompis Samuel om den, jag träffade Simon på Körsbärsblommans dag och pratade om den. Alla är team Onodera. Det är ingen som gillar Shitoge. Att Onodera gillar Raku gillar Onodera. Ja, det är inte en kärlekstriangel. Och det är en ganska speciell sak med den här serien. Det etableras tidigt att Raku är redan förtjust i den här Onodera. Och hon tycker om tillbaka. Ja. Ja, men eller hur? Man, redan där vill man ju bara att de ska liksom få till det, för att man vet att båda gillar varandra från början. Men om jag ska dra en parallell till Toradora och försöka att inte spoila för mycket. Där lyckas de ju vända tittarens sympatier, tycker jag. Efter ett tag. De försöker lite med utan spoiler. Det kommer vara lite spoilers i det här avsnittet. Så att om ni vill kolla på Nisekoi. Ja, så stäng av nu och sen börja kolla på det. Så kan typ gissa er till handlingen på. Ja, för jag tänker en del på Toradora när jag ser den här. För Toradora är ju verkligen. Sett Toradora, jag ska ladda ner Toradora när jag kommer hem. Jag tycker den är jättegullig. Men där höll jag väldigt länge på den första kärleks liksom upplägget som presenterades för den, och sen bit för bit så följer man karaktärsutvecklingen och så ändrar man hur man hejar faktiskt, och det gör serien åt den, men det gör den ganska bra tycker jag, och då är det väldigt likt det här. Och det gör den inte i den här, ska jag säga. Nej, för att vi sitter hela tiden och kör den här hockeykören eller den fotbollsmatchgrejen. Jag har aldrig varit med om det. När vi kollar på den på Mangekai, man sitter och skriker. Det är bara så här, men fan, säg till honom det där. Jag håller inte på att fucka upp det. För han är bara rackol och fuckar det hela tiden. Ja. Och det är en viktig aspekt av den här serien. Den är spännande i ögonblick till ögonblick. Ja. För på något vis så lyckas den hålla en tension genom varje del, att de nästan säger till varandra att de älskar varandra. Och det hela är tiden. Så gjort allting. Ja, det är sant. Men för mig funkar det verkligen. Det har den där spänningen. Man sitter där på kanten av stolen och men säg det då! Säg det! Jo, men det är något konstigt än. Jag vet inte om det dessutom kan vara masspsykos. För det är ju när man tittar på hockey. Det kanske är det att man sitter liksom så här 15 vuxna män och bara tjusen! Det är lite Guardian John kommer när vi tittar på det här. Ja, och det, Lisa, du sa någonting så fint där. För att det är otroligt så här. Vi sitter 15 vuxna män. De flesta är 30 plus. Och alla vet att alla har varit kära i en om- och deras tjej. För hon är en realistisk tjej. Det är det som är skillnaden. För nu, om nu en anime-karaktär kan vara realistisk. Uh-huh. Men hon är inte så här supermå. Alltså hon är gullig. Men hon är inte supersund. Alltså det är så här, hon är inte en... Hon är en anime-klyscha på ett sätt, men hon är ganska mycket mer realistisk. Hon kan ju till exempel komma upp till killen och liksom snacka med honom utan att det är en grej. Jag har gjort matteläxan, så den typen av personlighet. Ja, och det är därför jag tror folk vill connecta så mycket. Men och sådana Najimi-typen, ja. Är fortfarande en manga-typ. Ja, visst är det det, men hon är ju liksom inte den här liksom helt utflängda anime-bruden. Nej, hon är ju inte Chitoge som kommer från ett annat land. Ja, jo, det också. Men för det är det jag kan uppskatta med henne också. Hon är så jordnär, så det blir mer realistiskt. För Chitoge till exempel, hon är maffia eller hon är gangsterdotter, så hon har bor i ett jättestort hus och jätterik och så vidare. Så kan vi prata om de andra tjejerna. De är roliga för de tävlar i så tråkiga stereotyper. För den ena är en crossdressare som är Chitoges typ livvakt sedan de var små. Och hon hatar Raku för att
För hon är egentligen kär i Shitdog. Jag har aldrig sett henne hata Raku, för du hoppar över alla avsnitt. Nej, hoppade, när hon men precis, men sen så slåss de lite för att ska ha en duell för att visa vem som förtjänar Shitdog. Och sen så blir hon intresserad av Raku förstås. Och det är det som är det som är grejen. Så länge de har så här zigzag-munnen, rådna sig oroligt och ha zigzag-mun, så förlåter man vad som helst. För hon är så här, ah, det är en battlebrud som skjuter, det är lite roligt att de slår ur personen. Alltså... Men sen när hon rådnar, då är det så här, ah, hon är bäst. Och det är samma sak med den fjärde tjejen som är och Joe, vi har en sak eller som vi inte har sagt här i handlingen innan vi pratar om, jag tror, Marika. Ja, den viktigaste grejen ja, har vi inte sagt. Det viktigaste grejen, det finns två stycken huvudgrejer i den här handlingen, förutom att ja, det är en gangster, två barn till organiserad brottslighet som ska fejka vara ett par och de hatar varandra. Två, det är han är kär egentligen i honom. Det tredje är att den här berlocken som Thomas... precis, det är ju att han ska gifta sig med den som har nyckeln. Och då, det etableras typ i avsnitt ett i princip att Onodera har nyckeln. Men sen... Men nyckeln, då har ni fått det för att när de var små, när de var 5 år så umgicks han med någon, så här, någon liten tjej och de lovade varandra att de skulle gifta varandra. Fast här måste jag också bryta in återigen så här, jag är jourhavande moster här liksom. Det är ju liksom det här att ja, min systerdotter är 5, hon skulle inte kunna... Alltså hon skulle ju slå... Alltså om hon ägnade en hel sommar med en jämnare pojke så skulle hon ju spöa honom, inte... Ska vi gifta oss? Typ. För sig så har hon redan fått hjärtat krossat en gång. Vi går och köper en berlock och kollar om det funkar verkligen. Alltså, jag är fan på. Bara testa, jag experiment på hennes barndom och se hur hon blir en manga-tjej. Ja, precis. Jättekul. Och, sen, och det här grejen så ger det till 3 andra killar. Men hon blev faktiskt dumpad av en jämnårig som hon hade bestämt att hon skulle bli konstnärspar med. Och så ville inte han bli ett konstnärspar. Och då sa hon, citat, jag ska aldrig älska någon igen. Hon kan läsa mina serier. Ja, men lite. Vi provar, vi ger henne en berlock. Men ändå, jag tänker ändå så här. Men jag tänker ändå så här att när man är 5, då är man ju knappt ett barn på något sätt. Ja, det är verkligen det är jättekonstigt. Men det är ju det magiska. 5, alltså vadå, om hon gjorde det, alltså det är såklart att man kan säga att ja, jag ska gifta. Jag kommer ihåg att det fanns en kille som dagmamma gillade, så här, kände när jag var liten. Och han hade så jätte, han var några år äldre, men han hade jättemycket He-Man-gubbar. Då sa jag så här, när jag blir stor ska jag gifta mig med honom. Vad bra. Det blev... Jo, men går du runt med den jävla He-Man-berlocken? Nej. Liksom. Nej, jag träffade honom och jag tänkte, kommer du ihåg, jag skulle gifta dig. Jag vet inte om han var med på det dock. Ja, men det är alltid lite creepy creep när de här liksom, du var så söt när du var liten, bara sluta chippa ett barn. Alltså, den här personen du pratar om finns inte längre. För den personen du pratar om är ett barn. Nej, men alltså, det är så fint i Nisekoi att han tar det här på allvar. Liksom, ja. Jag lovade ju den här tjejen. Så den här tjejen är den jag ska gifta mig med, no matter what. Men det är så det precis. Funkar i maffiakretsar, det är Giri Jinjo. Men precis, för det är det liten dramatiken, första avsnittet bara, jag älskar ju Onodera, men jag har ju lovat en tjej att jag ska gifta mig med henne. Men det är bra, han är en man vid sitt ord. Han är en man som har vuxit upp, man är med. Ja, fast igen, alltså, det finns ju en bild på mig och Björn, vi är kanske 2 eller något. Alltså, och pussas. Jävla Nisse. Jag vet. Oh, vad anime. Det är väldigt väldigt anime och båda är så här blonda små barn. Det är verkligen så här, de tog ett kort och precis när de tog kortet så vände vi oss båda mot varandra och gav varandra en riktig sån här barnpuss. På munnen. Alltså, du, när jag åker till min mamma i Västerås nästa gång, ska jag gå igenom alla foton och kolla om det finns så foton när jag pussar tjejer. Hitta din öde tjej. Men mamma, vem är det här? Åh, har jag inte berättat? När du var liten, då lovade du att ni skulle gifta er. Det här är Sakura. Sen flyttade hon till Örebro. Nej, det är Sakura. Så här. Hennes familj, de bodde på vår gata. Men hennes mamma jobbade som lärare på så här, Mälardalens högskola. Sen åkte de tillbaka till Japan. Så, ah! Ja, men alltså, alla möjligheter. Jag tycker att allt blir bättre om man byter ut alla namn mot liksom så här, småstäder i norra Sverige. Då, men, ja. Men jag hade ju fan en barndomskompis, men varför ska inte jag gifta mig med henne? Ja, varför gör du inte det? Jag vill ha orätt, grejen är att jag har försökt hitta henne. Men för att du inte bor på landet, för det gör man så Facebook, på riktigt. Inte har Facebook-person. Men ja. Ja. Alltså, nu blir det rå spoiler på Nisekoi, men vi kommer inte spåra slutet, vi har inte gått än. Nej, det är två. När vi, as we speak nu så är det 2 avsnitt kvar. Det som händer är att Shitogi bara, nej, vad dum Raku är som håller på med sitt vad och så. Och sen helt plötsligt så kommer den här livvaktbruden, ett crossdress, och säger så här, men du hade ju också något vad. Bara, va? Vänta lite. Så börjar hon gräva i sin, hon går hem och gräver i sin samling. Och bara, den här nyckeln, vad är det här för någonting? Och sen så blir, och sen så fortsätter på det spåret. Och sen när man börjar bygga upp en liten intrig så här, som man kör fast, då kommer den fjärde tjejen som
är helt övertygad. Hon är den enda som kommer ihåg att hon har lovat att de ska gifta sig. Hon är så här, den galna, vad heter det, Yangire? Den som är galen. Nej, Yandere är den som är normal och sen blir galen. Yangire är den som alltid är galen och sen är lite snäll. Mm. Är hon inte där där? Nej. Men vad heter det för någonting? Ja, men hon är, hon är i alla fall psykfallet. Psykfallet. Och det är samma sak där. Hon är jättetråkigt psykfall som bara klänger till honom. Bara, darling, vi ska gifta oss. För det har vi bestämt. Och då känner man lite så, haremserie. Men sen när Raku råkar göra någonting så hon blir nervös och börjar rådna och får den där zigzag-munnen. Då så, till och med hon kan ha sina ögonblick. Hon är rolig för att Sittog är ju maffiadotter och hon är polisdotter. Så hennes farsa är så här polismästare och det är 1000 poliser som följer efter henne istället. Och därför måste Raku gifta sig med henne så att det kan bli fred mellan polisen och maffian. För det är så det går till i Japan. Så här, Thomas Antela, jag skulle vilja sätta mig ner med dig och så vill jag liksom bara göra liksom en marknadsundersökning vad alla mangakai-män vill ha. Och sen ska jag göra den serien och sen ska jag bli rik. Den serien heter Nissekog och karaktären heter Onodera. Lisa, det är det som är grejen. Ja, för alla ska alltid ha zigzag-mun. Men det är det som är grejen. För om jag skulle säga, då skulle jag säga Chitoge är min drömkvinna. Hon är nästan lika intressant som Asuka. Men varför gillar jag Onodera? Alltså ett svar på den frågan kan vara att det är Kana Hanasawa som gör rösten. Och hon är så jävla rolig. Rolig. Nej, men hon har en superbra röst. Mm. Till exempel där, min granne Sekikun. Ganska tråkig serie, men den blir så jävla rolig för att det är hon som gör rösten. Precis, det är hon som är den galna tjejen. Men det känns mer som att så är hon egentligen. Ja, men det är din favoritfigur också, Kuroneko. Ja, jag vet. Men jag vet inte, så hon kan få tråkiga stereotyper bli intressanta för att hon har så bra röst. Så jag vet inte. Då har ändå Chitog en jättebra röst. För hon har verkligen den barnsliga gnälliga rösten. Som idealkvinnarösten alltså. Ja. För min del, den här nya tjejen som introduceras som är galningen. Det är väl den största negativa punkten i serien för mig. Ja, det är hon som omvandlar från en kärlekstriangel till en haremserie. Fyrangel. Ja, men då blir det haren. Och hon är inte så rolig och hon är inte så charmig. Visst, hon har munögonblick som är trevliga. Zigzag-munögonblick. Men hon drar bort ifrån kvalitets-onodera-tid. Jag känner det skönt att hon inte var så spännande. För att det känns som Chitoge Ono, det är svårt nog att behöva bestämma. För min inställning egentligen, när Chitoge är med, hon är så fin ändå. Men så fort Ono där kommer så glömmer jag bort Chitoge. Men så är jag ganska glad ändå att Mari är hyfsat tråkig. Crossdressing-tjejen, hon är så här, vågar inte erkänna att hon gillar Raku. Så att hon räknas egentligen inte. För att de hade en intervention där alla tre. Vilken är den äkta nyckeln egentligen? Och då var inte ens hon med i den scenen. Så hon är väl typ bara med som kvoterad badass brud som crossdressar. Men det är roligt. De är ett kontinuum, de här tre tjejerna. Chitoge och vad heter det? Mari Onodera. Ja, precis. Där Chitoge är omöjlig att få en kul för hon hatar huvudpersonen. Men de är ihop. Åtminstone vad folk anbelangar. Medan Onodera är hon vill ju bli ihop med Raku. Men det finns det här problemet att ingen av dem vågar säga att de vill det. Och sen finns det tredje fallet med Mari som vill och säger att de vill men som inte som får är så det. Jävla på alltså. Ja, och hon är ointressant eftersom hon är så jävla på. Det kanske är det som gör att man gillar Chitoge när hon ändå så får lite, vad är det, där moments. Ja. Om det kommer vara en stor fett där avslutning med henne, Då kan jag kanske förlåta det. Men jag vet inte, min förlåta vadå? Att det inte blir Onodera. Men min stora dröm som aldrig kommer bli sann, det är att de ska flippa ut totalt. Och sista avsnittet är Onodera och Raku blir ihop och sen är det Karikano sexscen. Ajajaj. Jag tror oddsen på dem är nog låga. Ja, det är ju Jump som är problemet i så fall och inte att det är Shaft som är studion. Ja, men jag hoppas nästan lite på att det blir en sån här, eftersom mangan är lite längre än animen. För den sa att den skulle bli 20 avsnitt. Jag tror att den är ungefär dubbelt så lång. Ja, ungefär. Så förhoppningsvis så är det så här att då snickrar vi ihop ett eget slut. Varianten. Men det kan också vara superöppet slut. Aha, så fortsätter de för evigt liksom. Och det tror jag snarare kommer vara. Jag tror inte de kommer göra någon Men det är ju inte slut. Upplagt på samma sätt som i Karikano för att det ska bli någon sexscen.
Nej, precis. Det är därför det är väldigt låga odds. Men man kan ju dagdrömma. Man kan ju gå till Comicat, vad är det, 89? Ja, men enligt Jesper så fanns det bara två. Fanfiction det fanns bara två stycken Doinches. Jo, men på nästa Comicat. Ja, precis. Comicat sommar blir det. Stor shoutout till Jesper som när han var i Japan för några veckor sedan och när han kom hem så fick jag en onodera pin i present. Som jag säger, jag blev jätteglad för att jag satte den på min militärjacka och nu känns det som att jag är en så här krigare för onodera. Onodera armén. Ja. Men om vi ska gå igenom, vilka är era favoritscener, Per? Alltså, vilket är det största liksom hockey hejaklacksmomentet i Nisko-historien? Alltså, det är lite orättvist mot er andra att jag är först här nu, för då snor jag ju ögonblicket som vi just tittade innan inspelningen här, när de sitter där på bryggan. Ja, jag kan prata mycket om det. Ja. och det är så. Alltså ett exempel på hur serien nästan går framåt hela tiden och det skapar en spänning hela tiden. Nästan är väl liksom nyckelordet. ja, men det är en pixel i taget ändå istället för att den resetar helt. Ja. Och det gillar jag, för att det är därför jag liksom inte riktigt har, alltså nu på ålderns höst har inte jag tid att kolla på alla så här romansanimeserier. Ålderns höst? Så jag uppskattar att den är, som du säger, att den ändå går fram, att man ändå, att det inte liksom reset. För många sådana här humor-anime-serier, den här är ju humor, men den är lika mycket romans som den är humor. För det är inte man så här galna grejer och sen blir allting resetat. Utan det går ändå liksom, det är ändå karaktärsutveckling och relationsutveckling. Och visst, det är, alltså målpubliken är ju grabbar. Det är ju vi 15-30 plusare som sitter där i sofforna och hejar på 15-30 och det är ett slutmål i serien att de får ihop det. Det är ju inte del av serien. Det är typisk grabbstory. Det är slutmålet. Typisk grabbstory att man får en brud på halsen. Tre stycken. Ja. Och, vänta. Ja, det var allt. Favoritmomentet. Favoritmomentet, det är den där bryggan. Och där ska jag berätta, det här är ju en spoiler, men sagt, ni som är rädda för spoiler redan stängt av. Det här är också liksom, för det här missade jag, för jag kom för sent till Manga Kai tisdags, så jag kollade på den här hemma. Så att jag hade gärna varit med i hockeykören när det här hände. Alltså det var, ja, stor besvikelse skulle jag säga. Ja, men det var så fantastiskt att jag bara, shit, nu förstår jag varför jag gillar anime. Varför jag sitter här så i 31 år gammal och sitter och kollar på det här. I den här momentet. På ålderns höst. När Onodera. Ja, men han har ju passerat bäst före datum för att ta. Ja, och att okay, expiration date. När de sitter där, Onodera, de har varit, det här är badavsnittet, hela gänget har varit och badat och grillat vid stranden. Ja. och sen så de andra är och liksom, ja, men sitter och grillar, bla bla, och så Onodera och huvudpersonen Raku sätter sig nere vid stranden ensamma. Raku sitter där och så kommer Onodera och bara, ja, men får jag sitta vid dig? Raku bara, absolut. Och så pratar de lite så där, bla, och så ser man så här, Onodera tänker så här, jag hoppas att det här ögonblicket varar för evigt. Och bra. Och hon säger ju också, jag tycker verkligen om honom också. Oh. Lite insiktsögonblick också, så här att, men nu händer det någonting. Ska det hända någonting? Och det som händer. Alltså säg det är inte vad som händer. Jo, men jag måste säga det, för folk har stängt av nu om de är rädda för spoilers. Annars nu, stäng av nu och så går ni se hela fucking Nissekoi fram till avsnitt 18. Men du hör det här ljudet. Kan du fortsätta podcasten? Och nu får ni komma tillbaka igen. Ja, det som händer då är att Onodera frågar Shitoge. Eller när Onodera frågar Raku. Ja, det händer ju då. Men det händer då, det frågar så här. Så bara, är det okej om jag kysser dig? Det är det bästa jag har sett. Det är typ det mest romantiska jag varit med om i mitt liv. Den repliken. För det är så himla fint. Att ja, det bara... ja, och i bakgrunden så har Chitoge kommit upp. För att hon letar efter Raku typ, av ingen anledning alls. Och så hör hon det. Och det är också så här. Vad sa hon? Och det som jag blev så jävla arg på. Och som jag tänker att det skreks så fruktansvärt mycket på Manga Kai. Det var... fucking Raku har ju somnat. Så han förstår, han hör ju inte att hon säger det här. Han förstör för er i fotbollskören. Chitoge har inte heller riktigt hört, för hon var på så långt håll och vid havet. Så hon hörde, duger med kimchi? Hon bara, lagar hon av deras kimchi? Nu så ni som, Per och Igge, som har varit i Japan, men ni har i alla fall varit i Japan längre tid. Romantiska äventyr. Ja, romantiska äventyr. Är det vanligt att man äter kimchi i Japan? Eller gör man det också? Vanligt. Man gör det, ja.
Men alltså jag kommer tänka på den här stunden typ om 2 avsnitt eller om 100 kapitel i mangan när han blir ihop med Shitdog och bara, du hade din jävla chans, du somnar i ett pucko. Och det är så här, fan, ja. Men du var verkligen så här, kasta någonting på rektorn, hatar anime-producenterna eller manusförfattaren, moment. Och jag blev verkligen berörd av det här. Det, ja, var verkligen det så starkt. Det är inte första gången, eller han har gjort något liknande förut. Eller att han går och låtsas att han har fel. Ja, alltså. Eller så här, intala sig själv att han har fel. För tidigare när de var ute på någon dejt och sen, eller vad det nu kan ha varit, de var i alla fall ensamma på stan och skulle köpa en present till Chitoge. Och sen så går hon och visar sin favoritplats i stan. Det var min favoritstund. Det var då jag blev på skaren. Någonting som är, liksom går rätt långt åt det romantiska hållet. Han bara, ja. Ja, tidigare i serien har de ju varit ensamma tillsammans. Hemma hos honom där också. Och det ska vi säga, det är ju en annan favoritscen. Det är min topp. Det är nära på att kvala in som topp. Favorit anime scen topp 3 typ av all time. Ja. För att det är typ de ska vara hemma hos Onodera. För att han, jo men så här var det. Onoderas föräldrar driver ett konditori. Eller bra scen liksom. Eller du kan förklara vad det är. Det är inget konditori. Det är ett konditori. Fast det är med gammal japansk godis. Det är ett japansk konditori. Så att det är inte så här typ bakelse och sånt, utan det är sån här deg. Mochi grejer. Ja, precis. Det är sånt som är Hanako Market. Mm. Typ. Och, där, och så blir det storm. Ja. Och så måste han stanna över. Ja, precis. För han jobbar i butiken. Extra jobbar i butiken. Det är också det är ett konditori. Det är ett chokolateri kan man säga. Fast utan choklad. Mm. Fast det som är så bra är ju att han liksom får komma in och så ska han liksom visa vad han går för. Och mamman är väldigt så din jävla sopa, du får en chans, sen får du dra liksom. Och så är han ju såklart jättebra. För att han har som nog också lite maffiablod i sig. Ja, men lite sådär liksom, väldigt hårt på honom. Och så fort det visar sig att han är ett geni, han är jättebra på att göra typ bean paste buller eller någonting. Så jag bara, gifta genast in i den här familjen, det tyckte jag om. Ja, och sen typ senare, Onodera kan inte sluta le för att hon är så glad. Ja, hon måste liksom slå sig själv på kinderna. För det att är många bra moments, men bäst av allt är det. För de tittar och kollar i skolkatalogen. För han kommer inte in i hennes rum. För att det blir bara... Alltså vi kan dra igen avsnittet, det blir så jävla bra. Det blir storm utanför. Så han bara, ah, men du får nog sova över här. Och så är de i Ondras rum. Vad får de alla dessa idéer? Han bara, förstår inte. Det är vad det här är. Det här är liksom anime-radion refererar hela den här serien. Men det är för att det är den bästa fucking serien. Alltså jag menar, jag är en väldigt oromantisk person. Men liksom, jag blir så här helt... tagen av de här scenerna. Alltså det känns som att jag är så här, tonåring igen och liksom upplever all liksom upplever all romans som jag inte var med om. Det är verkligen liksom så här, du det tänd gnistan i anime. Och det kanske var det som väcktes i liv inom mig också där i del 1. Det var gamla Per, tonåringen som det är dags nu. Kommer du ihåg? Åh, Marco! På ålderns höst så kommer det fram igen din ungdomlighet. Ja. Och i alla fall så får han vara i någon av deras rum för att han kan inte gå hem för att det står en storm. Bullshit han lever. Och då kollar de i skolkatalogen. Ja, precis. Och då konstaterar racket. Men Onodera, du vet ju precis vart jag är på varje bild. Du kan ju veta det. Och så säger hon, ja men det är för att du står ut så mycket. Mm. Och sen så säger han och liknande till henne. Och sen så konstaterar hon så här, du var jättepopulär ju. Och bara, nej det vet jag inte, det var väl inte alls. Bara, jo jag vet minst om en person som tyckte om dig. Och så säger hon inte vem. Åh gud, där var det så här. Vi är Bajen från Sö. Det var så här, Onodera. Kämpa, olé, olé. Kämpa. Bajen, bärs och moe brudar. Det är såhär, Onodera Mochi och Nisse Koiminen. Onodera Mochi och Nisse Koiminen. Men ja, sen så tar ju stormen slut då. Och då kan inte han stanna kvar för det är social awkward. För en kille och en tjej kan inte umgås. Men då tänker hon... Va? Då tänker hon, och jag önskar att han stannade kvar. Ja, så precis. Så om de bara hade varit bättre på att prata hur de kände. Men hur som helst, sen precis när han ska gå, bara, nej, jag kan inte gå, jag måste säga det till henne. Och då också så här hockey moment. Och då konstaterar han så här, jag har inte ditt, vad är det, e-mail eller typ sms? Jag fattar inte, har de inte Facebook i Japan, men han vill ha en sms. Nej, det har de inte. Precis, han ber om e-post, men det är typ via mobilen, så jag vet inte riktigt hur han ja, men man kan klicka e-post via mobilen. Ja, precis. På smartphone. Och då är det så fint, och då så ah, visst får du den. Och sen så ställer hon sig och ska skicka till medien, då skriver hon på sin mobil, så här, man skriver så här, den som tyckte om dig i högstadiet.
det var jag. Och då, om hon hade skickat det liksom, då vågade inte prata med henne, men hon vågade smsa. Då hade det varit topp tre anime bästa scen. Då tävlar den tillsammans med Evangelion när han runkar. Och det är också spoiler. Ja, det var också en romantisk scen. Nej, det kanske inte är romantiskt, men det är supernyskapande. Men never mind, det har vi pratat om tidigare. Men nej, tyvärr så måste hon radera den, för hon vågar inte skicka. Så ja, Nisekoi skulle kunna vara världens bästa serie, men nu är det bara jävligt, jävligt bra. Ska vi ta, jag ska ta mitt favoritmoment, vi kör opening. Här kommer Klaris. En låt som jag lyssnar fruktansvärt mycket på. Det är Klaris med låten Step. Och den är producerad av en favorit med KZ, som också känns som Livetune, som är en jättebra producent, houseproducent, som har gjort massa skivor med Vem är det som skrivit öppningen nu igen? Ja, vad fan är det? Ja, men det är han, opening song. Det är det, helt klart. Här kommer den, kanske en av världens bästa låtar.
Men... jag sa fel där. Det där var Click med Clarice. Steppe andra öppningen. Men är det, är det samma person som gjort låten? Ja, det är exakt alltså, samma. Jag tycker det är opening och opening, så jag har inte skillnad på dem. Fast produktionen är ju, det är det som är grejen med KZ Livetune, att produktionen är lite houseigare. Den är lite mer så här filter. Även fast låten, alltså melodimässigt, det är verkligen opening och opening, så är det väl KZ Sound i alla fall i den. Ja. Du menar att någon vrider upp och ner på volymreglaget? Ja, på, vad heter det? Sidechain. Det är det som fransmännen kom på med i housen och kom in med sidechainen. Den är sidechainad på KZ-vis. Ja. Och nu är det min tur att bestämma och berätta om mitt favorit. Nu är det inte jättemånga scener kvar, så vilken blir det? Ja, nej, precis. För att ni har ju snott mina favoriter. Lisa, din favorit var väl också när de var i... Det här är mitt hemliga ställe. Ingen känner till det. Då blev jag fotbollsklacken. Precis. Ja, men vilket var det? Det var... Ja, men det har de varit shoppat. Och så har de haft en date typ. Mm. Och så är jag så här, det är lugnt, jag har massor av tid att säga det här som jag vill säga. Och så är liksom dagen över på ett klick för att det var så roligt. Nej, alltså det är så bra. Och min favorit är nog... Det kanske den du refererar till när hon står där på balkongen. Ja, men det är den. Precis, och hon berättar att hon hade nyckeln. Ja, de hoppas alltid att det var han. Det kulminerar liksom där. Och det är så jävla konstigt, de är ju typ ihop. Ja. Fast de är inte ihop, de går på en dejt. Nej, men de båda är ju typ överens om att de gillar varandra. Men de är så dumma i huvudet. Och nyckeln passar i låset. Alltså, det är inte, Thomas, det är inte alltid så lätt. Nej, det är inte det. Nisse, det är ju inte det när man är tvingad att låtsas vara ihop med en maffiadotter. Ja, det finns ju ett problem som inte återkommer jätteofta. Att om inte de låtsas vara ihop så kommer det bli krig mellan maffian. Men jag vet inte det problemet, för att sen är det ju ett problem att de inte... Lite bak och fram med Romeo och Julia. Ja, Romeo och Julia typ upp och ner. Ja. Men sen kommer ju problemet att om man inte blir upp med polistjejen så kommer det bli bråk mellan polisen och maffian. Så jag vet inte riktigt, det känns ju lite som att... Det har ju aldrig hänt förut. Ja, de kommer liksom vända ett blint öga åt liksom den organiserade... Jag tänkte bara säga en helt orelaterad sak. Man har tänkt på att det är Harry och Sus med. Det är exakt de karaktärerna. Det är den bossiga, sura tjejen, den jättesöta tjejen som huvudpersonen egentligen är kär i, och sen den mystiska, konstiga tjejen. Vem är huvudpersonen egentligen kär i? Alltså, han gillar ju... Nej, han är inte kär i henne. Han tycker hon är söt. Han är kanske kåt på henne. Han är kåt på henne. En törstig. Vad fan? Ja. Micke, ja. Just det. Han är hon inte vanlig eller någonting. Hon är en touchy från framtiden. Ja, nej, det är men hon är väl den stereotypen, den blyga tjejen liksom. Tvärt emot alla det. Hon är snäll, det är hon. Men jag tycker inte de personlighetsmässigt är särskilt lika. Nej, hon och det är ju tusen gånger bättre. Hon och det är Girl Next Door. Ja. Och Yamato Nadeshiko och allting. Ja. Ja, jag vet inte. Det var mer som bisarr tanke på att alla ser jag gillar att ha samma figurer. Det brukar vara som alla säger du gillar. De har något sundare tjej och så blir du kär i henne. Men Anders, vad var din favoritscen? Det var på balkongen där. Ja, eller? Precis. Men det egentligen var ju min favoritscen. Är det okej om jag kysser dig? Mm. Men du snodde ju den för mig. Ja, för den är ju så här. Och där är det väl också någonstans i den vevan får väl onodera reda på att Chitoge och Raku bara är tillsammans på låtsas. Ja, för där är det en spänning som har varit halva serien eller något sånt där. Att, hur är det här egentligen? Oh, jag vågar inte säga hur jag känner, för det kommer bara förstöra mellan dem. Precis. Men jag tycker ju om... Men... Hon är syster i systerskapet. Hon har ju respekt för att Chitoge hit it first. Nej, men det nämns tidigare någon gång faktiskt. Men däremot är det episka onodera avsnittet när han är hemma hos henne. Som hon nämner, så förresten, jag vet att ni bara låtsas vara ihop för att er familj inte ska bråka. Och då har jag en chans att säga till Dennis att jag tycker om dig, men han vågar inte. Det är nog godkänt att det är lite jobbigt liksom. Att han somnar, det är inte en godkänd anledning. Nej, jag hade kunnat känna igen mig och inte våga säga att ni säger att man tycker, inte, att man tycker om henne. Det har hänt mig flera gånger. Men inte fan somnar man om man sitter på jävla jättevacker stjärnklar kväll tillsammans med honom. Romantisk... kväll vid stranden, tillsammans med tjejen du gillar. Nej, precis. På en brygga så du kan trilla i havet. Ja. Vad som helst kan hända. Jag tänkte att hon skulle trilla i vattnet och han skulle rädda henne. Och så skulle han bli tvungen att göra mot mummetoden. Och sen skulle det se ut som det gjorde efter att avsnittet var slut i den här slutskylten. Ja, jo. Anders, såg du simhallavsnittet?
Det kanske inte jag gjorde. Det, ja, det är något avsnitt som jag har missat. Ett superduper Onodera avsnitt som handlar om att Onodera kan inte simma och då ska Raku lära henne simma. Det ska jag kolla på innan jag somnar ikväll. Vilket avsnitt är det? Det är typ 4-5. Det är ganska tidigt. Och var man plockat det från Haganai? Ja, jag tänkte på det faktiskt när jag såg det. Superduper klisché. Vi har en mun-mot-mun-metod, en ögonblick också har jag för mig. Snurre! Som reversas med att ja, men han räddade ju mig, så han kanske är okej ändå. Jag borde tacka honom. Ja, det är Bushitoge och Raku. Ja, precis. Ja, men det är någon sån här bullshit-anledning att han lär Onodera simma, men sen så Shitoge, nej, så bara få en sån här krampen och skit håller på där. Så det brukar hända när man går till simhallen. Men det som jag är lite orolig för att vi pratade om slutet, att det är bara två avsnitt kvar här, och er teori, liksom, Thomas, din teori var... Jag skulle säga att det är ungefär 60-70% risk eller chans att det blir så här, ja, öppet slut, nu fortsätter vi all evighet. Och jag skulle säga att det är ungefär 30-40 att han kommer bli upp med Shitoge. Jag skulle säga att det är kanske ännu mer, det är kanske 50-50. Onodera skulle jag säga helt omöjligt, men det är kanske därför man hejar på det. Nej, men på riktigt, ni måste se Toradora. Ja, jag ska göra det, eftersom det kommer ju inte gå bra, så jag måste ha något att trösta med mig. Ja, men du måste ha några. Det, alltså jag kan inte avslöja slutet, men jag vill avslöja slutet. Men, åh gud, alltså ser den. Men vad tänkte du säga, Anders? Vad, dina gissningar? Ja, precis. Vi typ, alla får gå igenom alla deras gissningar. Ja. Vad är... ja, alltså nu i finalen så har de ju lagt upp att det ska vara en vändning med just Shitoge. Mm. Men jag tror att det kommer resettas. Jag tror att de kommer bli sams och så är det status quo. Jag tror att det kommer en ny tjej som är en mix av alla de andra tjejerna, och hon har en rätt nyckel och hon är helt ointressant. Alltså en sak som förutspådde som inte har kommit än, det är att det kommer en kille med till berlock liksom. Så blir det två killar och tre tjejer. Vad bra, då kan de dela på tjejerna. för det är det som pekar på din teori, Thomas, att det skulle bli Shitoge. För Shitoge har ju ingen kille som hon gillar. Och hon... Alltså, om det hade varit... gilla hur personen mer och mer liksom, ja, från avsnitt som går. För att om det hade varit mycket mer spännande om det hade varit någon cool kille som hade kommit in som Shitoge gillar, men nu när hon inte gillar någon och sen så kanske hon gillar Raku, då blir det lite orolig alltså att det kommer. Ja, alltså, det, jag skulle tycka det var jättetrevligt om hon kunde hitta någon som hon gillar, för att jag tycker inte illa om henne liksom, och hon förtjänar bra, men min OTP är ju Onodera och Raku. Mm. Men alltså, jag vet inte, det här är så konstigt, jag tänker på väldigt mycket, för att någonstans var den här idén, det var oförutsägbart att han har en ungdomskärlek som han är kär i, så kommer en tjej som han bara bråkar med, och så var surprise surprise, han blir ihop med tjejen han bråkar med. Men det är ju så jävla gjort, så att det är fruktansvärt uppenbart att det kommer bli Shitoge, så det vore ganska frisk fläkt om det inte var det, att han funkar bäst med Onodera och de tycker om varandra. Men ja, för det är inte liksom, alltså rätta mig, tvingat in lite hin, alltså han börjar ju, ja, så fort hon är söt så bara, varför slår mitt hjärta så konstigt, och sen så hon bara, hej, jag tycker inte om honom, så det kommer, det är ju på väg åt det hållet. Men jag vet inte, alltså, om man kan dagdrömma helt fritt, så vore det kul om det kom någon sån situation att man måste välja och sen flippar ut med surrealism liksom, Hideaki Anno och Gainax slut. Nej, men nej. Det, jag vet inte. Här är en spoiler. Nej. det är som grejen, att den här, jag känner redan nu att jag vill sluta kolla, för jag vill att den ska fortsätta vara så bra som den är nu. Jag vill inte att den ska som jag med Orange Road. Ja, precis. Jag har inte heller sett hela Orange Road. Faktiskt, kan jag erkänna. Har du gjort det? Nej, jag har inte gjort det. Och jag tycker den här har ganska många likheter med Orange Road, i och med att de har psykokrafter där, och de är typ maffia och skit här. Mm. Men de grejerna är ganska i the sideline, och det är all about romanserna. Ja, och det är samma känsla. Alltså, den här är väl lite mer, alltså nu är den här mycket, liksom, mycket mer modernare liksom, i upplägget och sådär. Men den är, det känns ju som att, alltså, Orange Road har ganska mycket garv och ganska mycket gags och sådär. Men det känns, och den här känns ju ännu mer gaggig. Men det jag tycker att båda fångar är den här tonårskänslan, att så här, snart kommer det här vara över, passa på, och liksom, speciellt nu när man kan se på ålderns höst, att jag kan sitta här och alltså, och säga så, Anders, att du har liksom ett sånt här armband som börjar blinka i mediebranschen när du närmar dig 35. Du, Lisa, det är sannare än vad du tror.
Och att jag kan tänka så här, men ta tillvara på den här tiden. Ta tillvara på de här grejerna. När såna här grejer betyder mest i världen. När du inte har några andra problem än att så här, vilken tjej jag kär är och bla bla. Hur ska jag säga till henne, bla bla. Och ta tillvara på de här sommardagarna när ni grillar på stranden. Eller när ni hänger på Abba Cub caféet i Orange Road. Och bara liksom, just den här så här... Just det här liksom, när de här grejerna betyder så jävla mycket att liksom, det känns ju som att de här är gjorda lite med en hinna av den här nostalgin eller bara liksom, ja. Att så här, det här, så här var det vara tonåring liksom. Det var dramatik och allt sånt där, men det är en annorlunda typ grej. Alla anime. Ja. Precis, ja, precis. Det är nostalgi över ungdomen som de aldrig upplevde. Ja, ja. Precis. Men det finns en stor skillnad mellan Orange Road och Nisekoi, och det är att Orange Road är helt och hållet ur Kurres perspektiv. Ja. Han är inte bara personen, han är liksom hjälten i det här. Ja. Och man, berättas... En stor del av behållningen är kanske att man undrar hela tiden, vad tycker hon egentligen? Ja, det är väldigt mycket spekulationer. Och så ser man, han tittar genom Kurres ögon på Madokas ansikte så här, vad tänker hon egentligen? Hon sitter där och spelar cool. Och det vet man inte. Mm. Så man har bara hans perspektiv. Här får man flickornas inre röster. Och jag tänkte på det i början av Nisse, att jag gillade inte det riktigt, för jag tyckte det var lite synd att man var allvetandes. Tittaren är allvetandes över vad alla tänker. Men jag har kommit över det. Jag gillar när Onodera tänker. Ja, Onodera tycker är om, så jävla ointressant om man tar bort hennes inre monolog. Ja, ja, verkligen. Då är hon inte bara girl next door, utan hon är så här mellanmjölk next door. Och det där är jätteintressant om man liksom kopplar det till en liksom större diskussion om, liksom, om perspektiv och sådär. För att om man tar bort honom deras, jag tror att det är därför vi gillar honom deras jävla mycket, för att vi kan identifiera sig med henne, att man hör hennes tankar också. Hon blir inte bara det här objektet i Rakus ögon som Madoka och Hikaru är, till exempel. Att de, liksom, de blir ganska mycket att nu i den serien, nu känns det som att det är ganska bra karaktärer, för att de går upp och ner och du vet så här. Men ibland så är Madoka arg, ibland så är hon gullig. Alltså så att man ser i hans ögon. Det finns genom Kurres ögon. Samtidigt så kan man kan ändå heja på någon av tjejerna i Orange Road. På så vis så är de ändå karaktärer av kött och blod på ett annat sätt än i en typisk Dussinharem-serie. Och sen är båda drivande karaktärer till skillnad från större... Och det är därför man kan heja på dem. Mm. För att de har en agenda, även om vi inte vet vad deras inre drivkrafter är. Mm. Men i Nisekoi så tror jag att det som jag tycker att Onoder är värd att hålla på, för jag tycker egentligen att blondiner är minst lika bra som brunetter. Så för min del så kunde han lika gärna bli ihop med Chitoge, förutom att hon verkar rätt otrevlig. Precis, men då ser du ju bara från det klassiska perspektivet att, som Lisa säger, att så här, ja, men har hon ser att gillar jag tjejen med kattöron, gillar jag tjejen med glasögon, gillar jag tjejen... Onoder är ju inte, även om hon såklart bygger på... Jo, men det är Onoder liksom... är hjältinnan i den här serien. För man ser allting i stort sett lika mycket ur hennes perspektiv som ur Rakus perspektiv. Och hon har också mer mänskliga kval, att hon vill det ena men gör det andra. Och, alltså, hon bollas ju lite mellan... Fast olika... det är väl lite också för att hon är en svensson och inte från en maffiafamilj. Ja, visst, men fördelen med det är att vi liksom får vara med när hon går emot det hon egentligen vill. Medans jag kan tycka att Chitoge är mer liksom... Hon är lite mer, vad ska man säga, rätt fram och korkad. Liksom det blir inte lika mycket av en konflikt i henne. Hon är också lite mer tecknad film kanske. Hon är lite mer tecknad film, men jag kan tycka att någonstans så känns det som regissören eller möjligtvis manga-manusförfattaren hejar på Onodera. För att om det bara skulle vara så här, nu ska hon gilla honom för att det ska bli en konflikt, så hade de kunnat lösa det mycket enklare. Men det får så himla mycket uppmärksamhet när det egentligen ska vara Chitoge som det borde vara. Så det känns ändå som att de också, de lägger upp att det kan ändå vara möjligt att det blir det. Ja, men hon förtjänar honom ju mer. Hon hatar honom inte, hon slår honom inte. Och hon har känt känslor för honom i flera år. Och de tycker om varandra ömsesidigt. Och de verkar ha det ganska nice tillsammans. Och de tillsammans. Har nyckeln. Eller alla har en nyckel, men hon har också en nyckel. Men sen verkar hon ju jättetråkig. Nej, men dock, det är det som är så fint. Att Chitoge är en maffiafamilj, en andra tjej, någon polisgalning. Och Raku är också någon maffiafamilj. Men hon är så här, hennes föräldrar jobbar på ett bageri. Om han skulle gifta sig med henne skulle han jobba på ett bageri. Han säger det i första avsnittet att han ska inte bli maffialedare, för han ska plugga på universitetet och få höga betyg.
Men så, nej, han kan jobba på ett bageri istället, ta ett fint liv med henne. Det är det som är så trevligt, liksom, att han väljer det normala livet för alla knäppjöka maffiaboss med så här, 30 henchmen som tillber en. Thomas? Ja, precis som sensmoralen i Orimo. Ska jag berätta en sak för dig? När man är kär liksom, i någon, en tjej eller kille, så där, när man är förälskad när man är 16 år, man kanske tror att man kommer gifta sig med den personen, men tyvärr så blir det aldrig så. Ja, men det är det som jag tänker på. Inte så. Det blir det så. Precis, det händer, men det är inte liksom, det är det de kommer... Landet blir det så, för du är redan gravid. Jag läste att FNs general, vad heter det, sekreterare? Ja, men, Ban Ki-moon. Ja, det stod i tidningen så här, married to his childhood sweetheart. Ja. Jag tänker så, ni är så koj. Men jag vet inte, min tanke är väl att... Och hon tänkte så här, han är ju, hans pappa är toppolitiker och finansmagnat. Min tanke är typ att Raku kan vara ihop med Onodera i typ 6-7 år. Och sen så tar det slut, för relationen tar eget slut. Och sen så kan han bli ihop med Chittoge. Och hon har så haft jättemycket ångest över att det aldrig blev något. Men jag vet inte. Jag tänker tvärtom. Alltså jag tänker att han kommer att bli ihop med Chittoge, att de kommer liksom tvingas gifta sig för att, för att liksom den här freden mellan de här två gangsterfamiljerna inte liksom ska bryta ut igen. Så de måste gifta sig för att cementera det. Och då om flera år senare så blir det en seinen-serie om hur han är liksom otrogen med Onodera. Hon går liksom runt och är olycklig i den här godisbutiken och liksom har ingenting konkret att hålla i, och så blir det liksom bara så här bleka färger och en jättedeppig ova. Nej, det är vad jag föreställer. Inte så, Lisa. Anaki Okishimbo, hör du? Det här är uppdraget för dig. Det här du verkligen kan få till det du ville få ut. Och så ska det vara en jättehemsk scen och hon typ så här välter hela disken med så här mochis, med att hon liksom, och så bara faller hon ner och gråter på golvet. Hon är helt ensam ute, så regnar det. Hon vet att han är med Chittoge och bara är olycklig. Nej. Det blir som sista OAV:en till Rurouni Kenshin. Exakt. Ja. Det var så konstig. Vad fan? Ja. Vi lyckades prata hur länge som helst av den här, verkligen. Det är för att det är världens bästa anime. Nu är det dags för den andra den andra openingen från Nisekoi. Och den här låten heter Step med Clarice. Och det är världens näst bästa låt. Come on.
Det där var Clarice med låten Step. Ja, alltså, vi har ju pratat i 55 minuter, men det känns som vi har mer att säga. Men jag vet inte, vi kanske kan spara det till när mangan är slut om, vad kan det vara, 5-10 volymer. Eller när de börjar pumpa ut OVR. Eller min dröm att de gör någon så här anime-film som är originalmanus. Med bara fanservice. Nisekoi, fast, alltså Orange Road-filmen fast med Nisekoi. Ja! Det var ju hold good. Me again. Åh, oh, vad så, alltså, jag tänker på den jävla Orange Road-filmen. Original soundtrack by Anders Hägglundsson. Jag kom på att jag har sett den avslutande Orange Road-filmen. Ja. Den, den, det vore intressant att se Nisse i den versionen, ja. För där har de ju strippat en av mina favorit. Jag har faktiskt inte sett, där, vi pratar inte om den andra Orange Road-filmen som kom 96, utan den I Want to Return to That Day. Ja, precis. Ja, och den är fruktansvärt, fruktansvärt bra. Det är en av mina favorit anime-långfilmer. Men där har de ju strippat all humor. Den är svår att se. Alltså, den är verkligen tonårs... Alltså, du vet, där är det verkligen kulmen av det här. Att det är det här som är viktigt när man är tonåring. Sina vänner, sina förälskelser. Du vet, snart tar det här slut. Och det väldigt, måste brista, liksom. Väldigt japanskt typiskt filmberättande också. Med att de visar typ en tatami-matta med en fluga som går i 5 minuter. Och sådär. Och man hör syscherna i bakgrunden. Och alltså, tänk dig Nisse Koi berättat så. Bortstrippad. Alla, du vet, munnar. All humor. Ja. Men jag och Thomas såg ju den filmen, för jag såg den när jag var tonåring. Och jag kommer ihåg att den lämnade mig med liksom en... Alltid liksom en klump i magen, men ändå med ett leende. Och sen såg jag och Thomas om den för 2 år sedan. Du hade aldrig sett den. Nej, jag håller med om att det är en av de bästa animefilmer jag sett. Svinbra. Vi ska inte se vad den handlar om, men kolla på den, hörni. Mm. Det räcker med att man ser några avsnitt av anime så kan man fatta man den filmen. Ja, för anime är vad jag har hört inte säkert avslutande. Nej. Överhuvudtaget. Nu har inte jag sett alla avsnitt, men idag har inte... Men så en sån isekai-film får de gärna göra. Och om de minns gör, nu åker vi till stranden och det är massa bröst som studsar. Alltså Nisekoi är en sån serie som de kan mjölka hur långt som helst. Jag kommer nog fortsätta. Jag vet inte vad de kommer att göra. De kommer att göra Nisekoi. Alltså Orange Road Overna. Fast med Nisekoi. Det är det de kommer att göra. Alltså gärna för mig. De får jätte... med galna kusiner. De får hysteriskt gärna ha uppsprayat hår och benvärmare och liksom aerobics kostymer. Varsågod. Nisekoi på 80-talet. Det var inte så jag menade. Det var så du menade i ditt hjärta. Och där, men där är ju är Nisekoi samtida på samma sätt som Orange Road är. För Orange Road är mycket liksom en tidsmaskin tillbaka till 80-talet. Och, men alltså, och... hur 2000-tal är de? Har sms en gång, men annars är det så extremt tidlöst. Låten är ju inte så tidlös. Alltså, eftersom det okay, är, du menar så, jag tänker, för det finns ingen markör i anime som säger vilken tid det är. Ja, det är ju e-mail. Alltså, det är ju skolan är ganska smartphone. Coolt byggd som gör det inte ser ut som en vanlig skola. Uniformen är lite space. Vet du varför? För att Akiyuki Shimbo är en ritningsfetisch. Ja, precis. Men förutom sms-et så finns ju typ inga liksom, tidsmarker. Det skulle lika gärna kunna vara 1950. Ja. Och det har varit lika trovärdigt med maffian som bråkar. Fast är det inte lite så i väldigt många ungdomsserier? Den enda tidsmarkören är typ vilken typ av mobiltelefon. Jo, precis, ja, Orange Road har ju jättemycket aerobics och... ekonomiskt uppsving och sånt till exempel det... som gör att det inte är inspelat 1960. Ja, fast precis, det närmaste man kan få det i nya serier är väl liksom vilka skor och vilka fashionabla kläder de har på fritiden. Nej, men alltså, tänk i skolan... just att Orange Road, det märks att det är 1986 för att de åker på semester hela tiden. Det skulle de inte ha gjort på 70-talet. Mm, jo, i och för sig. Men den är verkligen super 80-tal med alla butiker, musik, allt möjligt med mode. Arcade, spel och motorcykel, gäng. Då är det ändå en hel del utanför skolan. Och disco. Ja, alltså, ja. Det är inte så mycket utanför skolan egentligen i Nisekoi. De är hemma hos någon ibland och sen åker de väg någonstans. Har de druckit alkohol i Nisekoi? Men det jag tänker på liksom skiljer sig så, det är väl liksom att när jag tänker tillbaka på Orange Road så tänker jag inte att de är mycket i skolan. Det finns ju helt klart scener de är i skolan, hon är jättelång kjol och så vidare. Men jag tänker ju mest på scenerna när de liksom är ute och nosar på vuxenvärlden och har liksom casual-kläder och liksom han kommer att spionera på sina småsyskon och de är på aerobics och liksom utanför skolan grejer, sommarlov, de extra jobbar.
i Nissekoi så är det ju ändå rätt mycket så här att de är i skolan, det jag sett, när de inte är liksom på någon sommarställe. Jag vet inte riktigt om jag tycker att den står ut varken på det ena eller andra sättet i tidsmarkörer. Jag kan inte minnas att de använder datorer alls i serien. Nej, men det är ju för att de är japaner. Men som ett exempel på att det saknas tidsmarkörer, menar jag. Ja, fast jag tycker inte det förekommer i så många skolserier alls. Jag har ändå, hade ändå en romcom-monster-maraton här för något år sedan då jag liksom bara åt upp alla romantiska komedier jag kunde hitta på Crunchyroll. Jag tycker aldrig datorer spelade någon roll. Mm. Alltså någonsin. Det är intressant. Vad är liksom nutidens Orange Road om man kollar med att om man 20 år kommer man komma tillbaka på sig att fy fan vad den här 80-tal. Alltså det är klart att det finns andra anime-serier som är 80-tal, men jag tycker inte till exempel inte att Mitsuru Adachi-serier är 80-tal på samma sätt som Orange Road är. Att det är inte det här aerobics 80-talet. Men det är liksom det moderna, trendiga 80-talet på något sätt. Ja. Medan somliga serier känns det som att det skulle kunna utspelas på 70-talet, skulle kunna utspelas på 90-talet. Ja, ja men touch. Hur är det med Karikano? Den känns ju inte särskilt 90-tal. Den känns inte någon tid alls, vad jag minns. Stilmässigt känns den ju väldigt 00-tal. Ja, Karikano. Men det de håller på med tycker jag är också väldigt likt. Alltså, och musiken och så. Ja. Men det konstaterar jag när jag läste någon serie som utspelar sig på 50-talet att det är ju samma skoluniformer, samma skolbänkar, samma skolbyggnader. Så det är liksom det är jättesvårt att tidsmarkera det där. Men hur mycket har det förändrats just i det här? För att vissa saker har man ju så fått lära sig från anime. Typ att vi hjälps åt att städa upp så att alla har fått hjälpa till att ta ansvar för skolan. Vi har en kulturfestival, det funkar si och så. Vi har en class president, vi har någon som är ansvarig ditten och någon som är ansvarig för datten. Hur mycket av det har förändrats sedan liksom 60-talet? Just hur skolvärlden känns. Och så tittar Lisa på mig som om jag är född på 40-talet eller någonting. Nej, men jag tycker du var sett, liten. Ja, du har nog sett anime som sträcker sig över en längre spektra än jag har, misstänker jag. Nej, men har du inte sett den där som handlade om jazzmusiker som kom förra sommaren? Jo, men exakt. Det är bland annat den jag tänker på. Mm. För jag tycker den skulle ju egentligen... Den har ju onådera. Den är... Den har ju en onåder. Har den det? Ritsko är ju onådera. Ja, verkligen. Ja, fan, där har du en onådera, absolut. Men, onådera på dialekt. Men den är ett utmärkt exempel på det. För att där men den är ju tidstypisk som fan för de spelar jazz hela exakt, tiden. För det är ju jazzen. Men skolan, alltså du vet, de går ju, det är ju lite samma. Ja. Och där känner jag liksom att jag tror att, och nu vet jag inte om det är så, men jag misstänker att det skulle kännas rätt annorlunda. Och inte bara för att vi byter skolor från varannat år i Sverige. Utan jag misstänker att det skulle kännas annorlunda om du gick tillbaka till typ 60-talet eller 70-talet i Sverige. Och sen hoppar du fram till 2010-2012. Liksom. Då misstänker jag att det är en större skillnad i hur skolan upplevs. Ja, till exempel så skulle kidsen gå till biblioteket när de ska göra ett arbete. Jo, fast det är lite sekundärt. För att det tvingades man säkert göra nu med. Bara att då går man till datorn i biblioteket. För det är som att du kollar på Digimon-filmen som när det är så gulligt. Alltså det är det här att de åker ut på landet och så finns det ingen internetuppkoppling. För att det finns ingen internetuppkoppling. Liksom. Det är jättegulligt. Men utöver det, om man bara tittar på liksom, hur skolan upplevs i sin struktur och liksom, allt det där. Men det är också lite sådär om man går tillbaka till USA att det är, ja, men alla anime, eller liksom all sån här romans-anime görs av någon som har nostalgi kring en tid som den aldrig riktigt upplevde på det sättet. Akira Shimbo och de som har skrivit, nu vet jag att den här, jag har kollat upp han som har skrivit den här mangan, han är 86a så han är relativt ung, men han går ju inte i skolan på 2010-talet. Det är väldigt stor skillnad att gå i gymnasiet idag i Sverige och gå när vi gick i gymnasiet. Till exempel fanns det inget cybergymnasiet när jag var liten. Alltså just den här skolreformen har gjort väldigt mycket. Alltså nu jag jobbar med en kille som går i sista året nu på gymnasiet och han, alltså just hur de beskriver att så här, ah, det är icke-lärarledda lektioner och det här och det här. Det är väldigt annorlunda när jag gick på en kommunalskola i Västerås för 15 år sedan. Enda gången jag känt i anime att det verkligen känns som var framtiden och då inte var datoraktigt, det var den här pedofilserien som var Attack on Titan. Vad heter Black Bullet? När, vi låter okay. Den diskussionen vara. A.k.a. Super Exposition-serien. Ja, det är bara Exposition hela första episoden. Det är en jävla skitserie. Alltså. Ja. Men det, vi skiter ju att diskutera den nu. För det jag tänkte säga var att... Vi klarar. Att det handlar om att de är typ mänsklighetens sista hopp. Men av någon jävla konstig anledning så är de frilansare. Så det är som att de har nyliberalt privatiserat den sista, den som kan försvara mänskligheten. Så ja, borde inte de få så här statliga pengar? Är inte det samma sak? Där, om man så här, det här är mänsklighetens sista hopp.
och det är så här privatiserat och frilans. Ja, det här är ett sjukhus, du dör om du inte går dit, och det är privatiserat. Ja, men det är så här, i evangelien så får ju Nerv ändå pengar från FN, men här är bara, åh nej, vi glömde fakturera dem, så nu har vi inga pengar. Det där är en otroligt viktig diskussion som vi aldrig har diskuterat. Nyliberalism i Japan. Nej, i anime, i science fiction anime, vem det är som finansierar skiten? Vem finansierar Cyber 009? Vem finansierar Sentai? Liksom. Men, alltså, ja, men det är rätt lätt att förklara. Cyber 009 har Dr. Gilmore. Dr. Gilmore är doktor. Han är förmodligen doktor i fysik. Han har förmodligen uppfunnit någon så här superbra halvledare som han såg patentet på och är skitrik. Precis. Men du, annars brukar du ha den här Playboy-grejen också. Ja. Men ja, Evangelion, då är det ju, ja, det är FN. Ja, i Evangelion så är det Tony Stark och Bruce Wayne som tillsammans. Men, och i Godzilla, så här, vem är det som så här finansierar de här jävla grejerna? Det är, klart, ja, det är ju staten. Statlig byrå. Precis, men hur kör de med så här, med liksom så här vad säger man, statligt uppköp av det? Alltså det upphandlingen liksom, hur sköter de den? Så här, vem ska bygga den här stora laserstrålen som får ner Godzilla? Ja, men du får få göra en upphandling. Ja, i och för sig. Hur svårt kan det vara? Nej, det blir intressant, för det får man ju aldrig se. Det är en upphandling av Nerv. Alltså så här, Nerv måste vinna upphandlingen. För att ja, men det är jättebra. Men det har de i ett avsnitt, att det kommer några andra som bara, vi vill också slåss mot änglar. Mm. Och sen saboterar de. Och det tycker jag var ett jättebra avsnitt, för jag älskar saker som handlar om typ börsbolag och men det är kanske ett av världens bästa filleravsnitt. Ja. Ja. Men ja, jag vet inte, alla andra science fiction, det är väl väldigt mycket så här, en privat armé liksom, för att all mecka är alltid någon armé. Det är väldigt sällan det är privata, är det? Ghost in the Shell, Gundam, Nadeshko, vad heter den där med blå håra tjejen? Nadeshko. Nej, alltså den där robot... Rivius. Den heter Full Metal Panic. Ja, ja. Så det är alltid någon statlig armé liksom. Det var ett roligt kondomskämt i den. Vadå, berätta, jag missade det. Men det var ett jättebra kondomskämt. Jag väntar att man kan ha vatten i kondom. Exakt, den var jättebra. Alltså den var guilty pleasure. Ja, men den här har jag haft många gånger. Man kan få in 5 liter i sån här. Men jag vet inte, det här kanske är en diskussion vi kan fundera på. Så vem betalar allt skit? Vem betalar skiten, kan vi ha det segment som heter. Nej, men det brukar ju faktiskt vara så i verkligheten också, att riktigt dyra saker som hangarfartyg brukar inte privatpersoner köpa. Ja, men för antingen är det så här statlig typ militär, eller så här, de är frilanser och de har inga pengar, typ Cowboy Bebop. Mm. Fast man kan ju sköta det olika snyggt. Black Bullet, jag har liksom till och med nu bara raderat större delen av vad det var, för att jag blev så förrättad av den. Tänk om den, vi sitter och hatar på Black Bullet, men tänk om den efter 2-3 avsnitt kom igång och blev världens bästa anime. Jag har också tänkt detta. Ja. Jag kan säga att den blir inte bättre. Du har sett dem, men du hatar det första avsnittet. Jag hatar det första, jag inte vidare. Sig själv. Men Patrik, en kompis, han kollade vidare den. Och han sa det, Per, du måste se del 4. Det var bara för mycket. Jag kollade del 4 och den var ganska otrolig. Så det är samma fortfarande så här, Mr. Exposition. Man ska inte, alltså, jag vet att man ska ge en anime några avsnitt innan man vet om den är suger eller ej. Den kan plocka upp. Men jag har sett hela jävla serien om de här jävla havsbarnen. Vad är det? Är det någon ny serie? Men det är det här, du vet, vad heter den? Men så här, under vattnet, under havet så finns en hel civilisation med människor som kan landas under vattnet. De kommer upp till ytan och går i skolan. Ja, nej, men de bara kan vara i vattnet. De ser exakt ut som vanliga människor. Bara det att de har typ någon slags skimrande hud. Det är en skitserie. Den är jättefin. Och jag ville tro under alla jävla 12 avsnitten att den kanske skulle vara något mer än bara fin. Den var inte det. Den var slöseri med tid. Och vissa saker är faktiskt inte bra. Vi har ju dumpat Captain Earth. Där undrar jag lite. Gjorde vi rätt så valde Captain Earth, som också är en mecka som styrs av en statlig eller överstatlig organisation. Valde vi rätt som valde den och inte Black Bullet? Det kommer vi aldrig få veta, vi har lagt ner båda. Nej, men för vi kollade på den här Captain Earth på Mangakai, och efter första avsnittet så fick den öknamnet Anime OS. För alla klyschor någonsin var med i den här jävla serien. Jag kommer knappt på, det handlar om en jävla pojke som var adopterad, för han var något speciellt, bla bla bla. Och sen så kom hans pappa var en kapten, och rippade och kapten då. Ja, och hans pappa var en jävla kapten, och då fick vi åka upp i rymden och styra någon jävla mecka. Det är bara du som kan i det här ögonblicket styra den här meckan. Och du har en barndomsvän.
Mm. Och det fanns en jävla snälling också. Ja. Vet ni vad, jag vill inte spoila. Jag tror jag just kom på var hans far håller hus. Han har bytt sida. Da, da, da. Det är plot twist som är på gång. Ja. Det också kan prickas av. Ja. Den plot twisten. Så den innehåller, jag har aldrig sett någon så klyschig anime. Alltså just att exakt alla klyschor. Vi satt bara, ah, men snart kommer det här. Snart kommer det så här, en bisonen. Check, snart kommer det så här, en gullig tjej som har ett snälldjur. Som en datahacker. Check. Precis. Allting. Ja. Och sen en mecha gattai-aktig scen som pågick i 10 minuter och var väldigt detaljerat animerad. En hjältemodig far som offrade sitt liv och lämnade sin son. Verkligen, självuppoffrande farsan, det är en bra grej. En överstatlig organisation som bara anställer tonåringar. Och inuti den organisationen en psykopat till byråkrat som har egna planer och manipulerar datorn som styr allt. Ja. Det här verkar ju bra. Det här verkar ju bra. Nej, men det är bara, de har bara tagit så här, mosat ihop Evangelion med lite så här Digimon och så gett det till någon som verkligen aldrig har haft med en serie till liksom folk över 12 att göra. Ett problem för mig med den serien var att den verkar ta sig själv på så ett jävla stort allvar. Och ett problem med mig för den serien är att jag tror att det hör ihop med det. Den riktar sig till tonåringar och den handlar om allting som tonåringar tycker om. Precis som Black Bullet för övrigt. Black Bullet handlar om att vara cool och det handlar om allting som är coolt när man är 14. Typ att ha svarta kläder och så här ett svärd. Och den här handlar om allting som inte är så coolt när man är 14 men som man ändå skulle jag vara. Man vill vara rätt skaffad, så man vill ha vänner och det ska vara soligt. Och att öde. Ja. Och man vill helst vara föräldralös. Det är jätteviktigt. Det är väldigt anime att ha ett öde. Mm. Och en mystisk tjej som är tillgänglig. Alltså, när jag kollade en sekund av en Captain Earth senaste gången vi kollade på den innan vi dumpade, då sa men det är en jävligt gullig tjej. Det skulle jag kanske tycka om, men alltså, jag klarar inte den här serien. Men den kanske också blir världens bästa. Ja, det kanske blir det. Men jag tycker så här, det här är bara min åsikt, men kan inte ni också kolla in Vänner för en vecka? Ja. Vänner för en vecka, och vi minns fortfarande inte vad den där animen hette. Som vi såg förra sommaren. Nej. Ja, precis, den. Men jag vet inte, Gundam, hinner vi göra det? För jag vet inte, det kanske börjar bli dags att avrunda. När vi avrundar så kör vi ett separat Gundam. Feting Gundam. När vi har sett klart hela Gundam första. Okay, men Gundam kom ju ändå 79 till 80, så då är 80 avsnittet ganska bra ändå om det är Gundam. Ja, precis. Men vi kan köra... Men ska när ska vi Idion-avsnittet i så fall? Vi har redan, den tåget har redan gått. Ja. Men nu när vi i alla fall... Alltså vi kommer ju se på Mangakai, kommer vi se snart se klart Gundam. Ja, men jag vet inte, måste man ha sett klart den, ni som har sett den en gång, för att kunna... Det vore för kul att se slut, för det är något superepiskt slut. Men jag vet inte, för jag skulle kunna säga mycket om Gundam redan nu, men jag vet inte. Jag tycker du sparar det till separat. Jag pratar gärna om Gundam resten av livet. Ja. Du vet att jag dessutom gör det helt opåkallat. Precis, vi sparar det till ett separat avsnitt. Jag tänker mest vad kul det var nummer 79, men ja, då annars är det Cyborg 09-79, så nu börjar komma de numren när det är bra anime år. Ja, verkligen. Snart är det Macross igen. Nu är det Macross igen. Du fick in den här delen också. Macross. Lady Oscar, är det 79 eller 78? 79. Ja, fan, vi missade de två bästa anime-serierna. Men vi pratade om en ny anime-serie som är lika bra, Nisekoi. Var det någon som har någon önskelåt? Per, du är gäst. Kör. Eller vänta, har ni kört Bubblegum Crisis-låtar? Alltså ja, typ Mad Machine och de där. Mad Machine. Ja. Vi har kört Mr. Dandy, va? Ja, det har vi kört. Okej, Mad Machine. En av de bästa anime-låtarna genom tiderna. Bra, då har vi spelat... Bästa anime-låtarna genom tiderna. Då har vi spelat 3 av de bästa anime-låtarna genom tiderna i det här avsnittet. Ja. Tack för idag. Slut för idag. Janne! Ha det så bra. Hej då.
Hej och välkomna till valdebatt med Röde Bildt. Röde Bildt och blå... blå Schyma. Så, vad är de viktigaste frågorna för dig, Thomas Antilapartiet? Jag vill ju då införa skolan i form. Och knulla barnen. Och minskad lovlighetsålder till 12 år som det är i Japan. Det är jättebra, men jag tycker det är lite för gammalt, 12. Tycker att det är fel, Thomas. Expertkommentator, förlåt, huvud namnet. Mitt namn är Mr. H. Hund. Du finns inte med på presslistan, jag vet inte. Vadå, det är demokrati.